vad säger du om matchen? Ni får en bra inledning, första 20 så känns det. Mm, jag tycker första 20 är väldigt bra. Vi får dem dit vi vill och hittar in de ytorna som vi har pratat om och hotar dem bakom deras backlinje. Så första 20 är som sagt väldigt positiva. Sen tillåter vi dem att komma in i matchen och få rulla mycket boll och faller så mycket momentum emot oss, så vi kommer inte riktigt in i pressspelet och inte närkampsspelet heller, så det blev lite jag fick jaga mycket, speciellt i andra halvlek. Borde ni ha gjort något mål till där och liksom tagit ett ännu hårdare grepp på matchen första 20 där, tycker du? Ja, men det kan man alltid säga i efterhand. Fast känner du att ni hade det övertaget? Ja, jag tycker att vi hade det övertaget och chanser hade vi också. Men sen i andra halvlek, det är ju chanser åt båda hållen. Så ja, vi får dra lärdom av den här matchen inför Frankrike på tisdag. Ja, vad säger du om målet som Rebecka Blomqvist gör? Du får en fin boll från Rolfö. Och mm. Känns som att din blick liksom går så här egentligen, att du lyfter efter Blomqvist. Ja, jo, men ett väldigt fint fotbollsmål. Fotbollen från Fidde och jag lappar djupet och ser att Rebecka är centralt, så det är bara att lägga in den till henne. Det blev någon duell med Rebecka Blomqvist där, men det var lite miss i kommunikationen. Ni såg inte helt nöjda ut när ni sprang ihop. Nej, verkligen inte. Det är lite misskommunikation. Jag sa till att hålla i bollen och sen blir det, ja, det blir lite konstigt. Vad säger du om Cecilias inledning på andra halvlek? Hennes match överlag. Jag tycker att hon gör en otroligt fin match. Och jag berömde henne efter matchen också. Jag tycker att hon gjorde väldigt fina räddningar. Kul att se. Speciellt nu när hon fick chansen. Så ja, hon har en fin framtid.